Hej hörni, välkommen tillbaka till en ny jävla vlogg. Alltså idag händer mycket. Vad ska vi göra idag? Gud, vi har så mycket att göra idag. Vi ska möte, du ska på event. Gud, jag ska på eventluncha. Ja. Blodprov, jag ska äntligen ta tag i blåmärken och allting som ni har sagt. För att jag själv har börjat bli så orolig. Alltså det är också en grej, att jag börjat känna så här att jag inte mår så bra med. Nej. Alltså det känns som att min kropp liksom sparkar bakut nu. Så att nu ska jag ta tag i det här, testa blodprov. Och jag köpte ett så stort paket så då ska de testa allting. Alltså allt om ni tänker er. Och sen ska vi köpa present till Maja, för Maja har kalas på lördag. Det är ju Ivis kompis som ni alla känner till. Men först nu ska vi börja möte och jag börjar känna lite stressad faktiskt. Vi har inte så mycket tid. Men så nu ska vi ha frukostmöte och jobba lite och sen blir det lunch. Och då blir det för att Kinsa har ett event idag. En eventlunch där hon lanserar. Så det ska vi göra, men först som sagt frukost. Okej, och nu har vi mer möte här med Sonja och Janni. Alltså, älskar. Så snällt kört fram bilen här. Hej Beatrice. Och nu ska jag alltså iväg på event. Jävla fastspända. Kinsa håller som sagt en lunch idag. Och efter lunchen så åker vi och tar blodprov. Vi måste köpa present till Maja. Japp. Vill du åka och kolla present till Maja? Vad ska jag köpa? Så kan jag göra. För hon ville ju ha antingen en Barbie eller så gillade hon prinsessklänningar. Och det finns ju på typ så här en leksaksaffär. Så jag tänker att... nästan ska ta bilen till Mos då. Det är det jag tänker. Alltså det är typ enklast. Ja, vi får se hur det blir helt enkelt. Men nu mot Kinsas lunch och äta en riktigt god pasta hoppas jag på. Vi får se. Sen, vilket inte var bra. Och vi ska käka på Italy, tror jag det heter. Jag har faktiskt aldrig käkat där. Men det liksom ligger mitt här i smeten. Så det var inte lätt att köra fram. Det har regnat. Vad var det här att komma hem till efter Marbella? Regn, grått och typ kallt. Vad hände med vår augusti månad liksom? Men nu skäms jag för mycket att gå runt här med kamera när stan är full av folk. Så nu lägger jag ner er och så ses vi på eventet. Oj. Ja, gärna 2 starka glas, tack. Ja, hemskt gärna. Tusen tack. Tack. Ja, men skål gumman. Hej. Jag trodde du skulle säga något viktigt. Kan alla bara hålla käften och sättas ner? Nu är eventet slut. Det var så mysigt och så jävla trevligt. Men nu ska jag springa faktiskt och ta blodprov. Gud, nu får verkligen hänga med på en dag. Vi bara hänga med på massa ärenden. Men nu ska jag och Bea, eller jag framförallt då, ta tag i det här äntligen. Att jag inte verkar må så bra i min kropp. Jag kan prata med i bilen. För nu regnar det här ute. Så jag ska bara springa till bilen där Bea är. Så högt snart. Hej Bea. Hej. Kör vi? We are late. Vi har tid halv. Nej, vi har inte bokat någon tid för det är drop-in. Kul. Hur var eventet? Det var jättetrevligt. Det har ösregnat. Ja, jag fattar. Fy fan. Men det var mysigt sitta i bilen. Du bara, jag har varit i Hamburg Sjöstad. Ja, du har hämtat upp grejer.
Gud vad nice. Nej men som sagt, nu ska jag åka och ta blodprov. För att jag har nog bara senaste tiden känt att så här, jag mår inte så bra. Mitt psykiska mående är inte toppen. Jag typ... Alltså gud, jag blir så här uppe i varv också för att jag är så här. Förstår du? För jag är ständigt stressad. Det känns som att jag har grejer upp hit. Alltså jag typ blir lite så här. Och det känns bara som att jag hela tiden är stressad liksom. Och att allt ger mig ångest. Alltså minsta lilla grej ger mig ångest. Vårt schema är väldigt... Men bara jag orkar typ inte ens för det första öppna schemat. För det ger mig ångest. Och när jag öppnar schemat så ger allt ger mig ångest. Ja, så ska det inte vara. Alltså, nej, och jag kan typ inte sova på nätterna. Utan då ligger jag uppe och bara så här har stress. Min kropp börjar säga ifrån. På ett sätt. Och jag vet inte man typ... ta på allvar. Ja, och som sagt att jag har blåmärken nu över hela min kropp typ. Ja. Alltså då menar jag lårkakor liksom på låren. Du har väl tänkt på det nu liksom under höst? Eller jag sa ju det innan du åkte till... Alltså vi diskuterade innan du åkte till Spanien främst. Att du hade det liksom överallt. Alltså på armarna. Och då blir man ju nej. Då blir man ju orolig liksom. Jag vet. Det är inte kul. Alltså så här, nej. Då får man ändå tänka på hälsan liksom. Men det är bra att vi går och tar prov nu. Så de kan säga om det är någonting liksom. För det ska vara drop-in. Ja. Och då bokade jag ett sånt här stort blodprov via så här Verblads eller vad heter det? Verlabs eller något sånt där. Ja, men jättebra. Verlabs, ja något sånt. Ja. För då kunde man boka ett så här jättestort paket, vilket var dyrt. Men jag orkade inte vänta på någon remiss eller någonting. För jag kände bara typ att så här, det här stressar mig och typ det här gör mig ännu mer stressad. Ja, det fattar jag. Så då vill jag bara ta blodprov och så bara så här checka hur det är. Men det är nästan så att jag börjat känna, du vet, att så här, jag vågar inte se vad det är heller. Jag har typ varit rädd för det. Ja. För att typ så här öppna dörren typ. Men nu kände jag bara, ja nej, det här är inte normalt typ. Nej. Så det gör vi nu. Nu ska vi alltså ut i det här regnet. Och jag har inget paraply. Och ikväll ska jag på Drake. Så jag har inte tid att håret blir förstört. Du, så känner jag med. Ja, för du ska ligga med Drake i helgen. Ja. Precis. Det är typ din dröm. Jag ska bara, nej det är absolut inte min. Det som är din dröm för mig. Ja, att du kommer nästa. Ja, B, jag har inte hittat någon på ett tag. Men nu jävlar, nu slår hon på stora trumman. Drake blev det. Precis. Ja, jag kommer. Ick. Kolla på mig. Kolla på mig då. Alltså jag har ju bästa videon på dig. Det är så jävla ick. Är du en häst? Ja, jag är en häst. Det är en video när B skulle spela. Vi skulle spela in ett samarbete. Och så skulle jag springa ner. Nej, det här är ju 58. 56. Ja, det här var 58. Hur öppnar man här då? Hur kom in? Det är ju inget handtag. Trappa är hit. Ja, vi ska också. Nu ska vi se. Rutin då, eller? Vi kan klippa in videon här när jag ser ut som en häst. Så här springer jag. Nej, alltså den är så jävla struts. Den är så jävla bra. Strutsig. En häst som var så här. Som också är lite, du vet, felmonterad. Ja. helt fel. Ja, nu är det jag. Japp. Ja, det är jag. Hej. Nu ska vi se. Jag ska ta blodprov. Jag har inte träffat. Jag har bokat ett Verblads eller vad det heter. Ja, man skulle vara fastnande för det här provet. Så att nu blev det inte blodprov. Fan. Så att jag skulle komma en morgon istället. Så nu ska jag dit och åka in tisdag morgon och ta blodprov. Nu tänker jag, ska vi åka snabbt bara och kolla dem Majas present? Ja. Springer vi ut igen. Vi är 2 tanter. Drake kommer inte ligga med varken dig eller mig ska han väl verkligen inte ligga med, men dig. Herregud. Det blir inte Drake den här helgen, men någon annan gång, Bea. Fan. Någon annan gång vill jag säkert ha dig. Så, då åker vi mot Mos då. Okej, då ska vi alltså kolla kanske efter någon Barbie då. Eller typ en prinsessklänning. Jag tänkte typ så här pyssel och sånt tänkte jag att hon gillade också. Men Janni som var en lika gammal tjej sa så här: nej, det hade inte Leia blivit så glad för. Det känns som att det var det man ville ha när man var liten. Ja, men typ göra sig tvålar och sånt. Ja, exakt. Ja, så tänker jag också. Det var det bästa jag visste. Jag gillar att gå till leksaksaffären och så säger man typ så här: vad är den bästsäljare just nu för en 4,5-åring? Ja. Nu vet jag vad Janni också sa att hon gillade. Ja. Du vet såna här stora dinosaurieägg som du lägger i vatten och så kommer det ut en dinosaurie som Maj hade. Ja.
Det finns tydligen med unicorn. Ja, det kan vi också kolla. Ja. Det är så att Leia skulle bli jätteglad över. Det kan man. Bea, vart är Lindorfan? Nej, precis. Jag tror att den är där. Ja, då går vi dit. Gud, minns du det här glitterspray? Det var ju värsta grejen. Och så hade de en mall frisören, så håller de upp ett hjärta och så sprayar man som man vilket hjärta eller stjärna. Exakt så. Och den här var bara lite touch-up över. Det blir glitter överallt. Precis. Vill du ha en sån? Jag gillar Maja. Gud, sån här är typ jag vill ha. Ja, ska jag komma till Klas och säga hej, jag ska lämna av. Ska ni lämna av eller ska ni vara här? Nej, visst var det här givetvis. Ja. Jag tänkte att Ivy var inte den här bra. Hon ska också ha prinsessa. Just det. Ja, så den här med en dock, det är bara den tar vi fram. Eller inne liksom. Och Ivy kommer säga nej. Det är det som är det värsta. De här också. Ja, hon älskar ju sånt här med prinsessor. Hon är lite tjejig. Ja, hon är väldigt tjejig. Alltså, förlåt, men jag har blivit jätteglad. Om jag fick glitterspray. Jag hade nästan kunnat komma dit och göra makeover på Maja. Så här, nu ska jag bli prinsessa. Du, det behövs inte. För att hon har redan klätt ut sig. Alltså det enda... Kommer hon ha en tiara? Jag hoppas inte det. Nej, men... För då är det liksom complete. Jag vill bara säga en grej. Att det enda Maja är klädd i när hon kommer till oss, det är ju så här. Hon kommer ju alltid i liksom prinsessklänningar. Hon är en ikon. Ja, hon är en ikon, Maja. Maja. Det är alltid olika. Ivy fick jag en senast. Ja, hon kom med en klänning till Ivy. Hon bara, den här är till Ivy. Och Ivy bara, nej. Jag bara, nej. Men tack Maja, den var jättefin. Det här blev jättebra. Då har vi Ivys kläder, Majas present, toppen. Det kör vi på. Ja. Det här känns toppen. Ja. Det är nämligen som sagt prinsesstema, men jag inte sa det. Ja. Och när vi frågar Majas mamma, hon bara, allt som har en prinsessor att göra, det vill hon ha. Jag bara, då har vi hittat rätt, tror jag. Bästa albumet han har gjort. Okej, nu provar vi igång inför ikväll. Jag kan inte. Jag älskar Drakes gamla låtar. De här lugna låtarna. Älskar. I can be a diamond, the one that you can find in. Give you time and a little more. And baby girl, won't you come my way? Hop up in that bike. Vet du vad jag måste säga att vi måste handla? Nej. Och jag tror jag lägger det på dig. Nej. Jo. Jag har jobb. Men jag har också jobb. Vadå? Jag har 2 barn som jag ska stå och ta hand om. Nej, lyssna. För han vill tydligen ha gin och tonic ikväll. Så här är det, vi ska ju som sagt gå på Drake. Så då ska Sonja och Alex komma hem till oss innan. Och de ska nog, jag lovar att de har köpt så här Henry, eller vad heter det? Jim och Henry, eller vad heter det? Gin och Henry, Jim. Ja, en speciell gin då. Och då vill de ha pepparkorn från is. Ja, det var du som gick sist. Jag vill inte låsa kontor. Nej. Nu går vi hem, mamma är hemma, barnen är hemma. Så vi har mycket att stå i nu. Jag har jobbat, gjort både det ena och det andra idag. Ja. Hej. Ivy! Hej älskling! Är du med Momo? Ja. Upp. Lilla busunge. Du får lyssna, jag har tittat bort och tänderna precis som du gjorde här alldeles. Alltså jag kan säga så här. Jag har bytt om 111 gånger nu och bara känt så här. Ingenting passar. Det vet man bara känner sig. Jag kände mig ful i allt. Och bara liksom... Nej, jag vet inte. Det var skitjobbigt att typ testa massa grejer. Och testa massa grejer som man har haft och man vet att man älskar. Och sen bara, ja, det sitter inte alls som det brukade liksom. Men. Jag ska fan shoppa lite nya kläder. Som passar mitt nya jag. Det är ingen mening att hänga upp sig på gamla plagg om man ändå liksom blir så här. Det ska sitta exakt som det gjorde innan. Herregud, det gör det ju inte liksom. Men skitsamma, nu valde jag det här kan vi säga. Så jag vet inte om det syns här nu. Men jag valde ett par svarta kostymbyxor. Så, väldigt, väldigt loose. Så här liksom. Och sen en svart body bara. Det får bli så nu. Och sen... Inte bara nog med att man bara känner sig lite obekväm med alla kläder. Så hittar jag inte heller min sminkväska. Jag hittar inte min sminkväska. Och jag kommer inte ihåg när jag hade den senast. Alltså mitt vardagliga smink. Den är helt borta. För jag har en necessär med typ så här lite snabb sminkning typ. Men min riktiga necessär, det jag har liksom alla grejer som jag alltid haft i alla år. Den är bara helt putsväck borta. Fattar inte.
Så var det också, man bara, ska det krångla också? Ja. Men nu som sagt, nu är Humlan här med sin syster och hennes kompis Hanna. Hon ska ju sitta här när barnen sover, båda sover nu. Så förhoppningsvis ska de bara få ha en trevlig middag här i vardagsrummet. Men hon är i alla fall här och har liksom grundansvaret över barnen, så det känns jättebra. Så jag tänker att vi... här kommer hon. Stjärnan själv. Barnvakten är äntligen här. Fattar du vart vi har hamnat i livet? Där vi brukar gå på sånt här ihop. Men nej, nu är det jag som måste stanna hemma. Du ska gå ut och roa dig och jag stannar hemma med barnen. Men du, vet du, snart är du tillbaka och jag älskar det. Snart, ja. Först ska det här barnet ut. Ja, men den ska ut snart. Precis. Den ska ut snart. Precis. Du, känner du det? Har John gett dig alla råd och tips nu? Ja, men absolut. Nu har jag stenkoll. Du vet, nu när John har varit ensam med barnen. Då säger John till mig nu. Nej, han ska inte äta nu. Han ska äta klockan 3. Och du vet, varje gång tänker jag bara så här. Ja, alltså. Jag älskar att du pratar med mig. Jag älskar att du pratar med mig som att jag inte har koll när mitt barn vet du vad? Släpp det lite då. Nej, alltså, jag tycker det är asnice. Så kan du sköta det. Jag tycker det är väldigt liksom, bra ändå. För då blir vad man så är här... vi? Lite mer än 2 nu. Du har ändå haft stenkoll i 2 år. Det är lite dags att han har lite koll. Faktiskt. Kul att sitta bredvid dig här också när du är så glam. Oj, tycker du att jag blir det ändå? Jättesnygg. Snygg mammi. Den här mamman är lite mer trött. Du är skitsnygg. Känns lite trött. Snygg. Kan vi diskutera också att hösten kom på en dag? Alltså verkligen, det liksom regnar ute. 11 grader. Du driver. Nej, jag vill piska. Ha så kul på Drake. Ha så kul på Drake. Vi säger så, tack, hej. Nu som sagt Han tänkte ha på de här. jag tyckte att den kjolen var assnygg tillsammans med ett par typ boots. Ja, men inte 11 grader och regn. Nej, det var det jag kände. Men som sagt, nu ber vi oss mot Sonja och Alex och tar en fördrink och sen går vi till Drake. Let's go. Okej, let's go. Hej då. Hej då. Har vi nycklar? Nej, men han spelar till exempel, jag hörde från igår att han hade inte spelat Shot for Me. Vilken? Shot for Me. Take a shot for me. Marvin's Room har han spelat, så jag är så taggad. Och My Dead Body har han spelat. Alltså jag vill ha alla de här gamla. Den nya albumet vill jag inte ha. Nej. Så det är jag, John och Caspian som ska på det här nu då. Nu regnar det så att jag står här och väntar tills den verkligen öppnat. Så, spring! Så. Nej. Vilket jävla vidrigt väder. Hej, hej! Nej men tjenare! Oj, vad trevligt. Till Drake. Hur taggad är du? Är du taggad? Taggad. Jag är faktiskt jävligt taggad. Är ni taggade? Är ni taggade? Vart är baren? Ja, det undrar jag med. Vi har dock med oss Caspian som också är 18. Eller 17. Han blev 18 ikväll. Han blev 18 nu, ja. Just det. Ja, nu går vi in. Godnatt tänkte jag nästan säga. Det är 2 dagar sedan Drake var och jag har inte haft tiden att ta upp min telefon faktiskt. Jag checkade ut lite för jag har haft ganska mycket att göra. Men som är helt ärlig så ligger nog skor och kläder där mest. Men gud, är det här en tesked? Det här är en kryddmat. Det här måste ju vara en tesked, eller? Gud, nu blir jag jätteosäker. Vänta, jag återkommer snart. Nej, det är en tesked. Exakt.
Jag håller faktiskt på, så jag står här och gör dumlekakor. Det var inte igår kan jag säga. Ska det vara en halv tesked salt verkligen? Brukar det vara det? Hur som helst, Drake-konserten, alltså jag kan säga så här, den var 10 av 10. Alltså den var så jävla bra. Han var så närvarande, han var så connected med publiken, han pratade så mycket med publiken. Och det var som att man blev inbjuden i hans vardagsrum liksom. Alltså jag älskade scenuppsättningen, älskade att han sjöng alla låtar, många så här gamla låtar. Jag är inte jättefan av hans nya album faktiskt, jag har inte lyssnat på det tillräckligt. Men jag insåg verkligen under konserten, jag blev nästan så här lite tårögd för att jag insåg verkligen hur mycket Drake har betytt för mig genom åren. Alltså så här, Drake har varit med mig i så många år att jag stod där och jag kunde varenda låt. Alltså jag kunde dem utan och innan. Och det var liksom bara en känsla när man stod där och bara fan, jag får äntligen gå på din konsert. Och jag har alltid varit liksom, I'm your biggest fan. Så kände jag. Och så, han har betytt så mycket för mig genom åren. Sen när jag gick igenom breakups, när man mådde sådär, när man mådde så. Alltså, jag vet inte så här, men jag vet inte vilken så här, artist ni har som ni är så här, I die for you liksom. Men Drake, varför jag gillar honom så mycket är för att hans låttexter är så jävla bra. Alltså han skriver så sjukt bra texter. Det är inte bara liksom bra musik. Alltså John är ju ett jättefan av till exempel A$AP Rocky. Och han gör absolut bra musik. Men för mig är Drake någon helt annan. För att hans texter är så jävla bra skrivna. Och han har sån... Jag vet inte, men hans texter har gått rakt in i mitt hjärta jämt. Alltså jag älskar dem. Och min favorit är ju till exempel Marvin's Room. Älskar ju den. Det är min absoluta favorit. Så att ja, nej, jag insåg verkligen bara shit, du har betytt mycket för mig. Tack. Jag vill liksom gå och bara säga så här: tack för allt. Thanks for everything, Drake. I really mean it. You know, you have mean a lot for me through the years. Ja, ni fattar. Det var i alla fall otroligt. Men nu till något helt annat. Som sagt så står jag här och bakar dumlekakor med mig själv. John är på förskolan, tänkte jag säga. John är och tränar. Barnen sover. Klockan är snart 8:30 på kvällen. Och det är måndag kväll. Och jag kan säga så här. Jag tyckte det här var så skönt. För det var länge sedan jag hade en kväll med mig själv. Det är alltid så att man har barnen. Eller att man har liksom John här. Men nu var det liksom bara jag. Och barnen har inte vaknat. Och jag har verkligen bara så här fått strosa för att göra det mitt. Och bara, jag har mått så bra. Alltså jag hade varit så... Det har betytt så jävla mycket för mig ikväll. Att bara få liksom så här... Få vara med mig själv och få ladda mina batterier. Så det har varit så skönt faktiskt. Och då kände jag, vad är bättre än att sluta kvällen med dumlekakor? Det var inte igår kan jag säga. Det var så länge sedan jag bakade här. Alltså någonting som jag bakar, typ skulle jag nästan säga varje vecka. Det är sockerkaka, det vet ni. Jag är ju ett fan av sockerkaka, så jag är ju en riktig kärring. Så det blir det ju jämt. Jag slänger ihop en sockerkaka på alltså 5 minuter. Så det är verkligen, det är någonting som jag är så här, gör så enkelt. Och det här är ju det enklaste receptet också. För er som inte känner till dumlekakor och för er som är nya följare, då går ni bara in på YouTube och så googlar ni Ternberg klarar dumlekakor, så kommer receptet upp. Och det är liksom ett så enkelt recept och alla klarar att göra det. Det är perfekt typ. Om ni bara är sugna på något snacksigt. Nu ska jag bara upp grejer. Vet ni vad? Med det här sagt så tänkte jag faktiskt säga tack och hej. Tack för att ni har kollat återigen. Och tack för all kärlek, precis som vanligt. Och kul att ni uppskattade vloggarna med Janni. Så ses vi om några dagar igen helt enkelt. Så ciao så länge.